Undrar du vad Webcost är? Då ska vi berätta det för dig. Webcost är en deltagardriven knytkonferens som vi kör här i Göteborg varje år i mars. Det är helt demokratisk stil på knytkonferensen, vilket betyder att vi pratar om det vi själva vill prata om. Och vi lyssnar också och diskuterar det vi själva vill lyssna på och diskutera med andra som är här. De ämnena vi pratar om, de rör sig allt ifrån WordPress, Drupal, e-handel, webb, startups och hur man jobbar med internet i skolan till hur man jobbar med foton på webben och mycket, mycket annat. Det gemensamma intresset för alla som är här är kommunikation på internet. När du kommer till Webcost så får du en namnlapp med ditt namn och sen är du en i gänget bland 250 glada människor som har samma intresse som dig. Det fina här är att alla pratar med alla, oavsett om vi känner varandra sedan innan eller inte. Du kommer att träffa användare av webben. Ja, idag är vi nästan alla användare av internet och du kan träffa alla möjliga olika användare här. Du kommer också att träffa utvecklarna, de smarta killarna och tjejerna som gör alla de här tjänsterna, apparna och produkterna som vi använder varenda dag. Hur vi delat kunskap, det gör vi via gridden. Det är ett stort verktyg på webben, ett schema ungefär, där vi skriver upp vad vi vill prata om, vad vi vill diskutera och visa. Och då hittar vi också varandra med samma intresse som vi själva har helt enkelt. Vi ses en hel helg i mars. Och då pratar vi med nya och gamla vänner, vi dricker kaffe dygnet runt och vi äter massor med god mat så vi ska orka hela helgen med gott humör. Och vi gör Webcost tillsammans med sponsorer som finansierar våra lokaler, teknik och annat bra som vi behöver här. Och vi gör också det här av eget intresse, helt ideellt, i en projektgrupp. För vi tycker det är så roligt och viktigt att dela vår kunskap med andra. Välkommen hit till Göteborg. Vi lägger till med skeppet Webcost mitten av mars. Och det har vi gjort i 3 år tidigare. Här på Lindholmen Science Park. Med bra uppkoppling och riktigt många bra lokaler. När du vill veta mer om oss och vad Webcost är. Och vad vi gjort tidigare år. Gå in på webcost.se. Där hittar du massor med texter, filmer och podcasts som tidigare år. Du hittar oss också i de flesta andra digitala kanaler, för vi lever verkligen som vi lär. Och du, välkommen på Webcost!